Hej och varmt välkomna tillbaka till Kuriotes-podden. Vi fortsätter oförtrutet och är nu inne på andra året. Så är det. Gilla gärna det här klippet ifall ni gör det, ifall ni verkligen gillar det. Det betyder mycket för oss. Prenumerera också. Vi ser ju att det är fler som kollar på de här programmen än vad det är som prenumererar på dem. Så det skulle vi tacksamma. Vi blir tacksamma om ni väljer att prenumerera på vår kanal. Det här är ju en podd också. Och i poddformat så hittar ni det här inslaget på de sedvanliga ställena där poddar finns. Och jag heter Daniel Johnston. Och sen så har jag med mig min redaktionskollega idag. Ja, Allan Kornfeldt som vanligt. Och likt en papegoja så har jag fått uppgiften att tala om det sägs saker i det här avsnittet så är vi själva ansvariga för det. Så är det. Vi har ju alla möjliga associationer, eller hur? Ja. Jag jobbar på ABF till exempel. Men det är inte därför jag är här, utan jag är här för att jag tycker det är kul att podda. Och sen har vi en gäst idag, Tina. Du får presentera dig själv. Mm. Tina Westerlund heter jag och... Ja, vad ska jag säga? Jag berättar vad jag har varit. Gammal journalist i Södertälje. Och jag har varit kommunal informationschef. Och jag har jobbat som frilans. Jag har gjort väldigt mycket inom journalistik och information tidigare. Och nu skriver jag böcker om Södertälje. Lång. Det går inte att fylla någon titel med det här. Nej. En lång beskrivning. Det är skönt. Ja. Ja. Men vi har ju någon slags förhoppning, om det är du eller jag som ska... Jag kan inleda lite. Det som är intressant här nu, ni ser här, om vi hårdrar det hela lite så har vi en ärkeantroposof här, Erland, och så har vi Södertälje kommun. Nej. Nej, jag vet inte. Men vänta, låt mig få. Jag vet att och så är du mitt emellan. Alltså, jag mitt emellan. Men så här tänkte jag. Det som är intressant med dig, Tina, det är alla möjliga saker är intressanta med dig. Men en intressant grej för poddens del till att börja med att prata om, det är det här med hur såg Södertälje kommun på det som växte fram här i Järna, den antroposofiska rörelsen. Jag vet, du har till exempel sagt att det hände att folk ringde, när du var informationschef, folk ringer och undrar. Mm. Mm. Vad undrar de över och vad svarade ni liksom? Mm. Ni och ni, alltså svarade jag. Ja. Alltså, för det första frågan är vilken period av mitt liv far du efter i första hand? Är det min tid som kommunal informationschef du tänker på? Ja. För det är lite annorlunda. Ja, faktiskt, ja, än när jag själv var journalist. Just det. Och jobbade på lokalradio. Men om vi då börjar bakifrån. Jag tänker så här, Tina, om det låter på dig som att det skulle vara två olika saker. Ja, i alla fall var jag två olika personer kan man väl säga. Och då skulle det vara trevligt att höra båda versionerna. Ja, vilken vill du ha först? Den mest spännande. Ja, men vi börjar från början då istället. Så här är det, att jag började journalist på lokalradion när den startade 1977. Mm. Och då kunde jag ingenting om Södertälje. Första gången jag skulle köra härifrån så körde jag fel. Och istället för att köra till Älvsjö så körde jag till Nynäshamn. Där låg ribban. Och då började ju så småningom det här med vad finns i Södertälje. Det finns massor med saker, det ena och det andra. Och då, där fanns då den antroposofiska rörelsen som en del som inte gjorde så väldigt stort väsen utav sig, i alla fall inte i mitt medvetande till en början. Men det kom så småningom därför att det började gå upp för oss att det fanns någon slags konflikt mellan kommunledningen, den politiska kommunledningen och kanske även tjänstemännen och den antroposofiska rörelsen. Och det är klart att en konflikt, all journalistik bygger på konflikt. Och då pratar vi Hasse Mattsson, eller? Ja, det kan man säga. Ja. Hasse Mattsson var ju, han var kommunstyrelsens ordförande under den här tiden. Och det är väl ingen överdrift att säga att Hasse var ingen älskare av antroposoferna. Mm. Och det tog ett tag att bena ut vad som var hönan och vad som var ägget där. Och jag tror att en del var
han var ju socialdemokrati, old school socialdemokrati. Alltså vi ska alla gå i Karlssons skola, det vill säga Ingvar Karlssons skola. Mm. Och allt som låg utanför det samhälleliga, det sågs med stor misstänksamhet. Sen, och jag vet inte om detta är sant, men det sades att Hasse Mattsson hade inom familjen, hade det funnits någon som hade haft en lärare som var antroposofiskt lagd och som inte på något sätt hade det skurit sig, så han hade en liten personlig beef. Mm. Jag vet inte om detta är sant, men det var vad som sades. Mm. Det skulle inte förvåna mig, för att hans motstånd var kompakt. Och inte bara hans, utan det här var nog, som jag uppfattade det, den socialdemokratiska majoritetens uppfattning var: ska vi med det där till? Vi är ju duktiga på att skapa ett samhälle och en bra skola. Men fick du någon uppfattning då? Fanns det någon specifik fråga eller område som man tyckte att det där är omöjligt? Eller var det mer allmänt? Nej, nu kanske jag är ute på 15 famnar och nattgammal is här. Men jag tror att... Den håller. Ja, jag tror att en av de stora stötestenarna var nog ändå skolan, skulle jag tro. Mm. Det kändes inte riktigt bra. Och jag vet inte om det var så att för er del, att skolan kom, så att säga, det började med skola och att det här med sjukvård kom senare. Sjukvården är ju dessutom inte, det är en landstingskommunal fråga. Så det berörde inte kommunpolitikerna på samma sätt. Nej, jag tror att skolan var stötestenen. Jag har en input här som jag vill prova på dig, Tina. Jag har, vad jag har förstått, så var Södertälje kommun, de kände sig som pionjärer och framåt på skolområdet. Man var väldigt tidiga med enhetsskolan och grundskolan. Så det kan också ha varit en sån sak, men jag vet inte om det utslutande var det. Men man kände ändå sig som en progressiv kommun. Och så kommer de här långåriga människorna ut i Järna och bara gör inte som vi vill, liksom. Och inga skor har de på sig. Nej, och konstiga är de i största. Man får liksom inget riktigt grepp på dem. Ja. Och de är ju, they're not one of us. Mm. Så. Så var det nog väldigt mycket. Ja. Hur kände man här i Järna, Erland? Kände man sig verkligen motarbetad? Alltså, jag gick ju i skolan då, jag kommer inte ihåg något riktigt. Jag tror att det har varit lite upp och ner. Det är nog lite som du är inne på, tidsperioder. Därför att om vi säger fram till 80-talet, då var det ju ganska uppdelat, om jag också tar det ur ett Järna-perspektiv. Det gick också lättare att identifiera. Vi skämtade lite grann här inne, för innan vi började filma så presenterade Daniel mig som ärkeantroposof, och då frågade jag Tina, syns inte det? Och vad svarade du då? Nej, det gör ju inte det. Inte utifrån och med när jag sätter på mina fördomsfullaste glasögon. Nej, då vad sa jag? Du ser ut som vilken vänsternisse som helst. Eller hur? Ja. Och sen sa du också att i andra fall så är det tydligare att man är en antroposof. Jag vet inte om du vill gå vidare med det temat. Nej, men jag kommer att tänka på en som jag kanske skulle lägga till. Att det var ju så här att jag minns inte när man gjorde den här kommunsammanslagningen, när Järna och Södertälje och lite annat också blev en och samma kommun. Det var nog också så att det fanns bland Järnas socialdemokrater en väldiga frågetecken. Vad är det här för någonting som liksom har dykt upp och som finns här och som tycks växa och de blir fler, och vad håller de på med? Ja. Som kanske också fortplantade sig in i stan. Det skulle inte förvåna mig om det var på det sättet. Och det tänker jag är nog för min del svaret. Alltså man säger fram till 80-talet, hela 80-talet kanske, men i varje fall någonstans där, så var ju antroposofer i Ytterhjärna. Det fanns så mycket antroposofer inne i Järna. Och det var liksom på något vis lättare att identifiera också för gamla Järnabor. Ja, men det är de där ute. Mm. Och rekryteringen skedde nog inte heller i någon större utsträckning från Järnabor. Men det har ju ändrats sen vart efter
institutionerna växte ju väldigt mycket på 80-talet, så det blev väldigt mycket fler anställda också för att det hade att göra med LSS och allt möjligt. Ja, ja, mm. Och då började ju folk gärna bor arbeta på institutionerna. Just det. Och då förskjuts kaleidoskopet, ja, bilden blir en annan. Och jag menar, som jag är en del av det, jag har ju jobbat eller varit verksam i sportklubben här och sådär. Det var ju otänkbart för 80-talet att man antroposof höll på med sport. Mm. Mm. Och allt det där har ju suddats ut också bland elever och sådär. Mm. Så det har nog gjort att idag är det nog som, ja, du det säger, det går inte att identifiera. Och det var, som jag minns det då, från 77 och en bit in på 80-talet, så var det misstänksamhet och motstånd, men det fanns jag har inga minnen av någonting på plussidan som det ju sen har tillkommit. Jag menar, idag kan du fråga folk som inte då tillhör rörelsen vad man vet och vad man tycker sig, men de är väldigt duktiga på att ta hand om ungdomar med särskilda behov. Mm. Såna repliker kan du höra, eller ja, Kulturhuset, dit åker jag och lyssnar på konsert. Mm. Så att numera så finns det i den andra vågskålen. Mm. Och det har jag ingen känsla av att det riktigt fanns i tidernas begynnelse. Om jag får backa lite och försöka suga ut några gottebitar här från när du var ny. Mm. Vad var din egen uppfattning? Eller du kom ju så småningom i kontakt och kanske fick någon slags idé om vad antroposofer är för några. Nej, det kan jag inte påstå att jag har. Ja, alltså, så här, för det första så var det för mig från början då bara en, finns det en nyhet i det här? Mm. Och sen så småningom, jag minns inte när detta inträffade, men det är precis som Daniel säger, alltså du bor i Södertälje, det finns något som heter antroposofer, vad är det för någonting? Det där hände ibland. Och vad sa du då? Ja, då sa jag, jag vet inte, sa jag. Ända tills, det där har jag berättat för dig förut, att till slut så kände jag en dag i något skede av mitt liv, och jag tror att det var när jag var informationschef, men det ska jag låta vara osagt, så kände jag, men vad fan är det här? Jag måste ju kunna svara på den här frågan. Så att då satte jag mig ner metodiskt och gjorde några saker. Jag bad biblioteket plocka fram 5 böcker som jag kunde läsa. Och så gjorde jag det. Och sen så, inte så metodiskt men dock, så frågade jag folk som bodde i Järna, sådana som jag visste hade anknytning till rörelsen. Alla möjliga frågade jag. Mm. Förklara för mig, vad är antroposofi? Och jag kan säga så här, efter de 5 böckerna, jag frågade Arne Reberg till exempel, jag visste att han hade, jag kände honom sedan tidigare och han hade blivit vård, han hade fått vård för sin cancersjukdom och skrev ju sedan den här boken. Det spelade ingen roll vad jag gjorde, blev inte ett dugg klokare. Och där står jag, kan jag säga, än idag. Om du slår ihjäl mig kan jag inte svara på, vad är antroposofin? Men det kanske är lättare att svara på, vad är en antroposof? Nja, en som bedriver antroposofi, antar jag. Ja, det var lite fegt svar. Ja, nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Du kan ju fråga mig så småningom, behöver du inte göra på en gång. Fråga mig vad jag tycker. Ja, ja. Kör. Fråga mig vad jag tycker. Tina, vad tycker du om antroposofi? Alltså, jag har... Vi kommer inte riktigt överens. Vi är som olja och vatten, antroposofin och jag. Och det kan man tycka vad man vill. Det kan man beklaga eller säga varför det. Eller du kan säga vad du vill. Men det finns någonting hos... Jag vet inte om det är pastellfärgerna. Eller om det är någonting annat. Eller om det är Jesus som jag misstänker döljer sig bakom. Mm. Antingen är det fönsterna i aulan i Kulturhuset. Eller står han någon annanstans och kan inte ordentligt reda. Någonting är det som gnider mig mot hårs. Mm. Mm. Det kanske är den tyska söndagsskolan. Det vilar en aura av tysk söndagsskola överallt i Europa. Ja, som inte passar mig. Mm. Jag är... Ni tycker om ylle, jag tycker om flis. Ni tycker om pastellfärger, jag tycker om starka färger. Och så vidare, och så vidare. Vi är ensam om 2 saker. Den vegetariska maten och Mozart. Annars tycker jag om bandad musik. Ja.
Förstår ja, du? Alltså, och då är ju problemet, jag känner mig ju inte igen mig i vegetarisk musik och Mozart heller. Vegetarisk musik och Mozart. Det är liksom, ja, så där kommer väl kanske, där kommer man kanske lite närmare frågeställningen. Det är väldigt svårt att definiera några sådana här saker som är synonym med alla. Nej, för alla. Det är så känslomässigt betonat. Ja. Jag ramlar tillbaka i det. För jag kan inte, jag hittar ingenting som är rationellt. Jag kan inte förklara. Folk säger så här, ja men kulturhuset Yttergärna är väl fint? Nej, det tycker inte jag. Nej. Det är för pastelligt för mig. Och Daniel är hårdrockare. Så ja. Det blir det skets direkt. Hur jag än bär mig åt, jag kommer aldrig att sortera ut det här. Ja, men det där, jag kan identifiera med den. Man kan få en upplevelse av en sån här lite onödig stränghet. Alltså den här tyska söndagsskolegrejen. Att det är bara att kolla på en bild på Rudolf Steiner. Nej, det är inte det. Utan den tyska söndagsskolan, det är nog mera det är planscherna och pastellfärgerna. Ja, det är pastellfärgerna. Ja, det är pastellfärgerna. Okay. Som gnider mig mot hårs. Ja. Nej, jag tycker inte om utseendet på Rudolf Steiner. Det har du alldeles rätt i. Men det är väl ingen som gör det, inte ens ni. Han ser väldigt sträng ut. Ja, där måste jag nog mjaua lite. Ja, som okej, heter gör det. Det. Ja, men ja, dels tänker jag att det är många av den här typen av frågor behöver ju ändå ta någon slags kulturhistorisk lite släng. Alltså hur såg man ut på foto i början på 1900-talet? Ja, ingen så glad ut, man fick inte det. Det var inte riktigt sociala medier på den tiden. Sådär. Och det finns inte så jättemånga foton på Rudolf Steiner och de som finns är väl reproducerade. Jag har bara sett ett. Ja, så att det är väl kanske en sak. Men ett allvar eller vad man ska säga, det finns det nog. Alltså, han skulle nog inte platsat i Talang eller Idol. Nej, det skulle inte jag heller å andra sidan. Så att hur färgstark jag än är. Så att det tror jag vi delar. Nej, men du förstår att jag kan liksom inte, jag kan inte säga att jag kan eller har förstått eller riktigt så. Utan när det kommer till kritan, när jag ställs så här, så återfaller jag i min gamla högst personliga känsla. Det här är inte för mig. Och den tycker jag, det är väl inte något egentligt debatt- eller samtalsämne. Nej, det är det kanske. För det måste man ju faktiskt få tycka. Mm. Ungefär som politik. Alltså det blir ju lite trist om målsättningen är att alla ska vara liberaler. Eller något annat. Det blir inte bra. Vi säger som på TV, det finns flera partier. Så dels, och det är väl kanske också möjligtvis i den antroposofiska rörelsen, den är ju inte homogen. Det är väl det som man skulle också... Skulle det kunna vara så att det är ett problem? För jag har hört sådana tanken att alltså, det var nog bra det här, bara Steiner inte hade givit sig på det och det också. Och det har jag hört inifrån rörelsen, ja, faktiskt. Ja, så man då ska vara lite mer noggrann med Rudolf Steiner, så också enligt egen utsag och alla praktiska tillämpningar har ju kommit därför att någon frågade honom om man ska odla, hur ska man göra? Jo, man kan göra på det här viset, sa han. Mm. Så att han har inte dirigerat vilka områden som ska utvecklas, utan det har svarat på olika frågor. Waldorfskolan är ju ett svar på hur ska man bete sig efter första världskriget om man ska få någon fason på världen. Mm. Jo, man måste börja med att uppfostra barn och ungdomar. På den tiden var nog inte det så jätterevolutionärt, och den åsikten kan man väl ha fortfarande. Ja, absolut. Så att det finns liksom sådana skäl till... Till att man har branschat ut och till slut så finns det någonting som täcker hela... Ja, och sen finns det ju liksom en orsak, kan man säga. Alltså det är ju det som även i rörelsen är ett tema idag. Vad är antroposofi och när är man antroposof? Och finns det några kriterier för det? Gör det? Nu är det jag som intervjuar er, jag är så förlåt. Det gör det är ju journalist. Ja, precis. Ja, det finns det ju såklart, alltså, därför att vattendelaren, om du tar i något slags samhällsperspektiv, är ju andlighet. Mm. Ja, verkligen. Det är ju liksom det första man måste ta ställning till. Finns det någonting utöver, på antroposofiska kallar man det för sinnesvärseblivningar, men den fysiska världen. Mm. Atomer, finns det något mer här i världen än atomer? Det behöver man, och är svaret på det nej, det finns det inte. Då kan man inte vara antroposof. Nej, då är man inte antroposof. Nej, okay.
Det är ju samma sak i ett annat perspektiv. Kan man vara som pastor Jansson? Man behöver inte tro på Gud, man får vara med i kyrkan ändå. Det är ju det som vi är dåliga på att vårda enligt Rudolf Steiners som ändamålsparagraf eller principer i sällskapet. Så ska man kunna vara antroposof oberoende av ekonomi, religion, politik, geografi. Mm. Alltså man ska kunna vara antroposof som muslim eller hindu. Mm. Det är liksom grundtanken. Okay. Det är en sån här mänsklighetsaspekt. Sen har ju antroposofer genom historien som alla andra människor betett sig på olika sätt. Mm. Mm. Och det är ju för mig med ett mänskligt kvalitet. Det blir ju enklare om man kan göra en snäv definition. Om man kan nöja sig med att invandrare, ja, de är så här. Mm. Då blir ju livet lite enklare. Mycket enklare. I alla fall up to a point. Sen blir det nog väldigt komplicerat. Men om man sedan orkar titta efter så finns det ju inte det. Alltså, det blir ju ungefär som att alla kineser ser likadana ut. Ja, det tycker de om europeer också. Så det kan man ju förstå. Och där någonstans blir det också svårt med antroposofi. Men det var intressant men det du sa. Andlighet det är väl... Precis, ja. Det är bra. Tänk om jag hade frågat dig istället för att läsa de här fem böckerna. Ja, det hade gått fortare. Mycket fortare och mycket bättre också. Och en tydlig frågeställning som också gör att det är enklare att ta ställning, det är ju hjärnan. Är det hjärnan som tänker eller är hjärnan ett instrument eller ett verktyg? Det är en sån här vattendelare. Mm-hmm. Alltså kommer tankarna... Vad säger antroposofin om det? Ja, hjärnan i sig själv tänker inte. Nej. Den är ett instrument. Om du tar en kamera, du kan inte fotografera utan en kamera. Den är hårddisken. Ungefär. Eller linsen eller vad du vill. Mm. Mm. Och tankevärlden, det är andlighet. Alltså tankarna är andliga. De kommer inte ifrån hjärnan. De produceras inte av hjärnan. Det här skulle Hasse Mattsson inte ha förstått. Ja, men det, det är lite som det kunskapsteoretiska fältet. Jag har ju varit med en man som heter Per Granstedt. Mm. Han har varit redaktör för en antologi som hette Kunskap utan gränser. Ja. Och det här är samma sak fast kunskapsteori då. När Steiner menar att det går visst att kunskapa om det metafysiska, det är bortom det fysiska. Man får kanske göra på ett annat sätt, resultaten är kanske inte värda samma sak, men det går. Mm. Mm. Och det där är ju en sån sak, det är ju ett brott från den här materialistiska traditionen som vi lever i. Speciellt här i Sverige. Vetenskap och forskning. Vetenskap och forskning, och vad det nu är för någonting. Och det brottet, det är lite samma sak som på det där, att man inte vill se saker och ting som bara fysiska. Mm. Mm. Så det är ungefär som min favorit, vi brukar ju göra det där, de brukar skoja med mig, för jag gillar elementarväsenden. Som jag inte ens vet vad det är. Men det är ord, vet du, det är ju det här jord, eld, luft, vatten. Okay. Du vet, undiner, sulfider, gnomer salamandrar. Ja, jag tycker det är roligt för att det går att använda dem som en analysmodell för att analysera en trädgård. Att det är en slags balans mellan olika liksom krafter eller olika tillstånd av materia, om det är flytande, fast eller förångat och sådär. Och då tycker jag mest så här, det är kul att kunna tänka på en trädgård på olika sätt. Man kan ju tänka vetenskapligt, du vet, fotosyntes, liksom. Jag funderar när vi pratar så här, så tänker jag så här att jag undrar om inte jag är ett hopplöst fall. Alltså min utgångspunkt, och det är kanske därför att som jag blev journalist, eller också är det tvärtom att jag har lagt mig till, nej jag vet inte. Min utgångspunkt är alltid, men tänk om det inte är så. Jag är för pigg på att säga emot. Ja. Och det går ju bra därför att då ska du bevisa för mig att det inte är på det här viset. Nej, det behöver jag inte göra. Jag behöver bara säga att jag tror inte att det är så. Sen behöver jag inte bevisa något. Då hör du redan på ordvändningen att då tror du. Ja. Och liksom i ett antroposofiskt perspektiv så menar man ju då att det går att veta någonting. Du kan som kunskapa i det här området om du är intresserad. Det är likvärdigt med allt annat kunskapande. Du kunskapar säkert inte om ishockey om du inte är intresserad. Jag tycker att det är jätteintressant. Nej, jag är mer en basketmänniska om det ska vara så. Det blir lite på den nivån. Och det kan det väl få vara, kan jag tycka. Ja.
Och det blir lite då också, om man tittar på inifrån den antroposofiska rörelsen, så kan jag tycka att det är störande att jag inte får ta den medicin som jag vill ha. Det är någon annan som talar om mig, det där är fel, du får inte ta den. Även om som jag Starbrink då, till exempel. Alla möjliga. Mm. Även om jag då menar, prova en antroposofisk medicin först och sen resonerar vi. Så tycker jag då, det är väl, jag skulle kunna räkna upp ett antal mediciner som skulle funka på dig också. Alldeles säkert. Antroposofiska. Alldeles säkert. Och då behöver du inte tro eller tycka något. Det räcker ju med att du vill bli frisk. Ja. Tänker jag. Ja. Och varför ska inte det duga? Ja, det är politiskt beslutat att det inte ska vara på det sättet. Och det, så är det. Det behöver ju inte vara att det är sant eller inte sant eller mindre sant. Det är så för att det är beslutat på det viset. Det är skillnad på att ha rätt och att få rätt. Och då tänker jag, där någonstans kan man väl också, och det är väl lite intressant för oss nu i podden, alltså, om man tittar på hjärna eller napsovska rörelsen som du har sett den, ser du något värdefullt eller något som är bra, så kan man, om svaret är ja, så kan man ta nästa fråga. Jaha, vad skulle det? Är det en fråga? Ja, vi börjar med det. Jo, men så är det. Som sagt, jag tycker mycket om maten, jag tycker mycket om musiken, även om jag inte är jätteförtjust i huset. Jag har hört väldigt goda saker om Vida-kliniken på den tiden. Kanske inte rätt igenom, men för väldigt många patientkategorier var det väldigt bra. Det är väl också ett av mina problem sådär, va? Att jag tillhör inget politiskt parti eller någonting annat heller. Jag tillåter mig att säga att jag bryr mig inte om det är ett socialdemokratiskt förslag eller ett moderat förslag eller vad det är. Det här tycker jag är ett idiotförslag. Mm. Jag kan kosta på mig att göra det, för jag står inte i något av lägren. Och det tänker jag vore lite kul så här i podden och kanske få någon liten anekdot så där. Men det här var väl ändå bra tokigt som du har varit med om, som kommer härifrån. Ja, du menar typ mina fem böcker som jag skulle läsa. Ja, precis. Ja, jag kan det, ju. Det är ju så långt du vill gå i persongalleri eller något annat. Det är lite men jag kan berätta historien om när jag såg Eurytmi första gången. Ja. Och sista. Jag tror att det måste ha varit i början på 90-talet någon gång. Och jag var då informationschef i Södertälje kommun och satt i kommunens turist- och marknadsföringsbolag satt jag i styrelsen. Och det var ett bolag som ägdes till stora delar av Södertälje kommun, Scania, Astra, småföretag, organisationer, mycket brett ägande. Vi hade en styrelse som var väldigt representativ och många aktieägare. Och vi var utbjudna hit av Anders Kurlander för att, och jag undrar alltså om det var det tillfället när kungen och drottningen var här. Jag hoppas att det inte var det. Jag hoppas verkligen. För jag har varit här en gång när man hade byggt som en liten tron på första raden åt dem. Vi lämnar kungen och drottningen. Ja, de har ju varit här. Så. Ja, jag vet. Och jag har varit här när de var här. Men nu skulle vi se Eurytmi. Och det var ingen, jag lovar, inte jag, inte min man som jag hade med mig. Och ingen utav alla bilhandlarna och allihopa som var aktieägare i det här bolaget. Som satt på rader 1, 2, 3, 4 och 5. Och ridån gick upp och sen kommer, heter han Martin Goldberg ut i särk, som jag uppfattade det. Mina ögon åkte upp och sen läser han på ett väldigt, jag antar att det är ett typiskt sätt att göra det. Det var lite ovant. Mm. Sen kommer allihopa ut, dervischerna utfarande i särkar i olika pastellfärger. And I lost it completely. Jag gjorde som jag gör när jag får blodsockerfall. Jag satte huvudet mellan knäna och så tänkte jag som Astrid Lindgren, döden, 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 döden. Men det hjälpte inte. Jag skrattade. De var kvar ändå. Jag skrattade så jag trodde att jag skulle ramla och så. Och det, jag kände mig så obildad och så dum. Mm. Och jag borde ha vetat. Och ofin dessutom. Jag hade aldrig sett det ur mig förut. Det tog mig på sängen fullständigt.
Jag kommer aldrig att se om igen, för jag tänker jag klarar inte det här. Det är inget fel på erytmi, men jag var inte beredd. Så att ni förstår att det här är inte för mig. Vet ni, jag och Erland pratade om erytmi tidigare idag. Vet du vad? Erytmi är hett bland ungdomarna inom Waldorfskolan. Är det så? Det var inte det när vi två. Vi gillade inte erytmi. Någonting måste man ju bråka om i skolan. Men det var någon som berättade för mig att det är viktigt i läkande syfte helt enkelt. Om man ska vara precis nu, kan vi ta hit någon erytmist här? Ja. I podden har vi inte haft faktiskt. Ja, det borde vi göra. Det finns ju olika, alltså, precis som annan konst så kan du ju ha målningsterapi. Och du kan måla bilder, så det är lite mer på det. Ja. Och det är även ett pedagogiskt ämne. Det är en rörelsekonst. Att det har ett terapeutiskt syfte också. Man kan använda det så. Ja. Det du såg, det är ju så att säga show-erytmi. Just det. Konst-erytmi. Det är ju till för att visa upp på scenen. Och idén med det är ju att man ska gestalta ett konstnärligt innehåll. Det gick förlorat på mig och det är ingen annans fel än mitt eget som inte var beredd. Men nu ska jag berätta något som du kanske kommer tycka är roligt. Ja. Jag har en kompis, jag ska inte säga vem det är eftersom det är offentligt där. Okay. Han gick ut med utbildningen och sen höll han på. De har en diplomföreställning när de efter 4 år så examineras de. Så han höll på att träna som tusan på den på stora scenen. Och så kom hela tiden allihopa de här studiebesöken in och ut i rummet. Medan han tränade på sin examen, diplomgrej han skulle göra. Ja. Och du vet, erytmi kan till exempel användas för att illustrera bokstäver och ljud. Det finns rörelser som hör ut. Så då började han började köra fuck off på erytmi. För det går nämligen... passivt aggressivt så satt han igång och kör. Han måste läsa på de här grupperna som bara kommer och går medan han försöker jobba. Men uppfattade de det, kan jag säga? Ja, de var nog lika lost in translation som du, skulle jag tro. Ja, men för hans del var det i alla fall skönt. Ja, jag förstod det. Det är väl det med erytmister har jämt varit. De håller på med det. Erytmi anses som en av kunskapsvägarna in i antroposofin. Ja. Det här skojar man inte bort. Nej. Så därför så har erytmister, det är jämt de som har fått stå i sina särkar och röka utanför. Eller hur? De har varit lite de här tuffa typerna på seminariet. Ja, alltså... Nej. Erytmi är ju en konstform och det är väl så som många andra. Den här diskussionen kan vi ha med mycket konst. Ja. Alltså många människor, vad är det där för kladd? Det kan man ha om alla sorters skad, du med fel människor. Ja, lite så tänker jag. Ja, men så är det. Och erytmi som sådan är ju en rörelsekonst. Ja. Och den är ju till för att materialisera ljud, både talljud och musikljud. Alltså att synliggöra en rörelsen bakom som ju inte syns på det viset. Så det är vad det är. Ja. Och särkarna är ju egentligen på ett vis då för att avpersonifiera. Därför att det är ljuden som ska synliggöras, inte den människan. Jag tänker så här att ballett funkar inte på mig heller. Nej. Det var bara det att ballett, det har jag sett förut. Ja, så om jag ser dem stå i position så förstår jag ju vad som komma skall. Mm. Det tar mig inte med överraskning. Nej. Men det här gjorde det. Det var ju hela förklaringen. Och det, kan man väl och det är också ett formspråk. Ja. Med ett annat syfte, men ändå. Ja, ballett. Ja. Och alla uttryck funkar inte på alla människor. Det har jag lärt mig genom åren. Alla som ska försöka frälsa mig och få mig att tycka om modern jazz. Vilket inte går. Mm. Därför att det slår inte an rätt strängar helt enkelt. Jag har all respekt för skickligheten och alltihopa. Men det lirar inte med mig. Och det måste man, så måste det ju få vara. Och det tänker jag, så är det nog i den antroposofiska rörelsen också. Ja. Utan den fyller ju helt uppenbart en funktion för vissa människor. Och det betyder ju inte att om du är antroposof så betyder ju inte det att du gillar jordbruk om det är erytmist. Det är ju olika saker. Nej. Så man kan ju välja det område där man har en ingång. Ja, ja.
Så det tänker jag är naturligt. Rörelse, konstnärligt uttryck, jordbruk, ja, matlagning, you name it, så är, antar jag. Det tänker jag liksom är nog intresset. Och då tror jag många har liksom en sån ingång att man hittar om det där, det här på något vis responderar, liksom svarar mot något behov eller intresse som jag har. Ja. Och att man inte behöver köpa, svälja alltihopa, öppna munden på vidgavel och ta in rubbet. Och det kan jag i alla fall tycka då är ett antroposofiskt dilemma, eller har varit kanske mer. Att man känner sig ansvarig för antroposofi, ja, och börjar svara på allt. Så är det. Så är det. Även om någon annan som är jordbrukare hör, men du kan ju inget om jordbruk. Men det är ni ju inte ensamma om. Om man som jag har jobbat inom Sveriges Radiokoncernen så har jag fått ta ansvar för allt från svordomar i barnprogrammen till om de ljuger på Aktuellt och så vidare. Och så vidare. Så att jag inte alls jobbat på just den redaktionen. Så är det. Är du läkare får du ta ansvar för hela läkekonsten och så vidare. Och det tänker jag väl bara viktigt att in, alltså för min del inskränka mig lite grann till de områden där jag har lite koll. Ja. Saker som jag håller på med, det betyder inte att jag är jättekunnig, men jag håller i alla fall på med dem. Mm. Så där kan jag väl säga någonting. Också i antroposofi, och då gäller det mer, ofta går det väl till så att du har någon ingång, något område, livsområde som du tycker är mer intressant. Jo, men jag tittar ju hit ibland och går på Mozart-konserterna, det gör jag, men inte bara Mozart. Men ett sånt där typiskt antroposofiskt ämne då är ju reinkarnation och karma. Och det blir lite samma då, det blir ju en naturlig ingång om någon dör eller om någon föds, så får man väl lite grann, tänker jag, antingen låta bli att tänka, om jag ska vara elak som Hasse Mattsson, eller så blir det en fråga som jag behöver förhålla mig till. Ja. Vad ska jag göra? Jag är glad att jag inte behöver göra det. Jag har en mycket enkel inställning till detta. Jag hoppas vid Gud att det inte finns reinkarnation. Vill du veta varför? Ja. Därför att... För det finns ju. Ja. Jag och du... Och Daniel och vi alla har haft turen att födas i en liten solig glänta i historiens mörka skog. Det finns inga människor på jorden som har haft det så bra som vi har det här och idag. Det kommer aldrig att inträffa igen, så jag vill inte återfödas. För det kommer garanterat att få det sämre i nästa liv, tycker jag. Ja, fast då kan man säga haken i Sverige är att det finns många som mår dåligt. Det är sant, men rent objektivt, vi behöver inte svälta, vi behöver inte, vi har inte haft krig i modern tid. Det är såna. Men därför tänker jag att det blir en typ av sån här frågeställning. Nej, vi behöver inte svälta ihjäl, men det är många som tar livet av sådana skäl. Ja, sant, många mår dåligt. Så att man skulle ju då, om man vore rationalist eller möjligtvis materialist, säga att du ska inte må dåligt för du har det bra. Usch, vad hemskt, vad det är grymt att säga. Men bevisligen så verkar inte det hjälpa. Det är ungefär samma resonemang som att en miljonär inte blir sjuk eller har något elände. Det stämmer ju inte. Nej, fast å andra sidan så är det lättare att vara fattig och eländig i en Lamborghini än i en trasig folkvagn. Det säger så, jag har ingen erfarenhet. Nej, inte jag heller. Jag skulle vilja borra i någonting. Mm. När vi ändå har dig här, Tina. Jag skulle vilja borra. Hur tycker du att kommunens... inställning till antroposofin, förändrades den någonting över åren? Sådär. Ja, absolut. Alltså, dels så tror jag det här, efter dokumentären om de utvalda barnen, så skrevs det ju rätt mycket i pressen om allt mellan, och folk lät sig intervjuas. Och då vet jag att jag läste från dåvarande företrädare för Södertälje kommun att jag tror att det helt enkelt var så att de lokala socialdemokraterna blev lite åthutade från sina egna på riksplanet, att inte fullt så, ta det lite lugnt nu, tagga ner lite grann. Mm. Det väckte lite ont blod av någon sort. Hur mycket och så, det vet jag inte. Men jag tror att det kom sådana direktiv ovanifrån. Och det blev ju också lättare. Kommunen har många verktyg med bygglov och med tillstånd och skolor och alltihopa med sin tillståndsgivning. Jag tror att det lättade efter det. Jag minns ju fortfarande diskussionen. En av bilderna
på skolstyrelsen, som Erik Norlin inte visste vad skolstyrelsen han kallade för någonting annat. Jag kände igen allihopa gubbarna som var här ute och granskade. Det kom ju tillstånd så småningom. Så att, visst, det hände saker och ting. Det lättades, det gavs tillstånd, både bygglov och andra. Och jag menar, det var som jag sa tidigare. Jag faktiskt var ju med under min tid och såg till att Anders Kumlander fick bli Södertälje-ambassadör. Mm. Det hade inte skett på Hasse Mattssons tid, det kan jag lova. Så att, visst har det skett en förskjutning. Vart det är på väg idag, det har jag ingen aning om. Det är ju lite intressant. Det är ungefär som Emma Teblin, hon är ju statsantikvarie. Hon har ju blivit, om jag är rätt informerad, så har hon blivit en slags beskyddare av miljön i Ytterhärna. Och jag tror att ett utav hennes argument är just det. Jag tror att hon är beskyddare av alla skyddsvärda och i någon mån hotade miljöer. Ja, det är, hon är det, men det jag tänker på, det jag tror att ett argument är att det är ett unikt exempel på en sammanhållen arkitektur där en arkitekt har haft mycket att säga. Och som har ett kulturhistoriskt värde. Just det. Det är ju det. För den arkitekturimpulsen, den har ju sin plats i arkitekturhistorien. Alltså absolut. I det här organiska riktningen. Moderna stadsarkitekter, de slår också vakt om nya tingshuset in i stan vid Stortorget. Vilket jag tycker skulle bombas igår om det överhuvudtaget gick att göra. Stans fulaste byggnad. Men jag tänker bara för att runda av lite grann. Jag var inte riktigt färdig. Förlåt. Grejen är, det jag tänker är att hon är ju representant nu för någonting. Alltså, vad ska jag säga? Om vi, alltså antroposofer kan inte bygga hur som helst längre ute där på grund av det här. Så kommunen har liksom tagit ett varv runt, en loop runt så att säga. Och är nu huvudman för hur ni bygger här ute. Ja, men liksom att de är en slags alltså bevarare av det som gjordes på 70-, 80-, 90-talet. Så därför så sitter folk fast nu liksom och kan inte... Vi kan kommunen vinner alltid, vet du. Så varför är det så? Ja, därför att det är kommunen som sitter på pengarna. Ja, nej, men så är det. Kommunen sitter på pengarna. Kommunen har ofta lagen på sin sida. Ja. Och kommunen är en sån här bläckfisk med många tentakler. Så just, är det. Just det. Jag bara tänkte ändå som en avrundning att om du tittar lite grann ur den här långa erfarenheten och gör en liten framåtblick. Du kan ju analysera mig som vänsternisse och antroposof. Så, det var bara som du såg ut. Finns det någon framtid? Eller är det liksom ett passerat kapitel? Har vi gjort vårt i Södertälje kommun? Nej, det kan jag inte tänka mig att ni har gjort. Det känns ju förmätet av mig att göra en sån bedömning, men det tror jag inte. Nu ska det väl vara lite mer gnista i er än så, för jag tror inte att det finns någon ambition. Ja, möjligen har det nuvarande styret i inte landstinget, regionen sådana ambitioner och har lyckats ganska bra vad jag förstår dessutom på den kanten. Men ni har ju flera strängar på er lyra, så att, och det tror jag tror inte att det finns någon sån ambition, men jag är inte rätt, jag är inte i någon bemärkelse kommunen längre. Jag kan inte tänka mig att... Nej, det var väl kanske lite grann därför jag frågar, därför att om jag skulle fråga någon på kommunen skulle jag nog inte få något svar. Men jag tänker mer lite så här sett utifrån och ja, om rent personlig reflektion är nog egentligen det jag frågar efter. Som du är ganska tydlig, och vi ska inte söka om någon rytmiutbildning i varje fall. Vem vet? Men om inte Per Granstedt har lyckats driva igenom det redan, så då tror jag att då är det nog sent påkommet. Nej, men jag tror, om jag ska våga mig ut igen på hal is, att man har från stadens styrande av olika sorter accepterat, så här är det. Så här ser det ut i Järna. Och jag menar, vi är en väldigt rosig och blommig kommun på väldigt många sätt. Med många folkgrupper och så. Så varför ska inte det här få finnas här? Om det
om det bedrivs under ordnade former. Det finns andra bekymmer i så fall. Ja, definitivt. Men det är klart, det är väl ett tema för sig vad ordnade former skulle vara. Men... Ja, men är det inte det ni bedriver nu då, ordnade former? Som jo, till exempel institutionerna och pedagogiken. Och så som samhället ser ut idag så är allting ganska hårdgranskat. Men man vet aldrig vem som blir ordförande i landstinget. Regionen. Efter valet. Så man kan aldrig vara säker. Jag trodde aldrig att jag skulle få uppleva krig i Europa. Nej, det är ju det som är lite fascinerande, hur fort saker ändrar sig. Om man tänker från covid till Ukraina. Och just det. Då undrar man vad är steg tre kan vara. Exakt. Och var det slår till. Ja. Jag tänkte jag skulle runda av. Det är dags för det. Och tacka så mycket för att du kom hit, Tina. Vi får kanske anledning att ses igen i den här podden. Men jag skulle vilja göra lite reklam. För Tina är nämligen författare. Och hon har skrivit böcker om händelser och personer i Södertälje. Och gärna. Så om ni är intresserade av lokalhistoria, då ska ni ta och kolla in dem. Jag kommer att göra så att jag lägger en länk i beskrivningen till den här. Där ni kan hitta dina böcker. Så tack så mycket för att du kom hit. Jätteroligt. Tack för att jag fick komma. Och nu har jag lärt mig andligheten. Och du ser. Jag tackar. Ja. Tack själv.